Hej och välkomna till den här andra föreläsningen i kursen som handlar om säkerhetsarkitekturer. Jag kommer att dela in den här föreläsningen i fyra stycken delar och det här är den första av dessa fyra delar som handlar just om säkerhetsarkitekturer. En säkerhetsarkitektur är resultatet av ett noga genomfört arbete. Det här arbetet börjar med en riskanalys. Riskanalysen går ut på att vi undersöker organisationen och tar reda på vad det finns för resurser i organisationen. Efter vi har skapat oss en uppfattning om vad det finns för resurser i organisationen så gör vi oss en säkerhetspolicy som är då ett övergripande måldokument som beskriver vad vi önskar med vårt säkerhetsarbete. Utifrån detta måldokument skapar vi oss en säkerhetsplan som då är en beskrivning på hur vi når målet. När vi har skapat oss denna målbeskrivning och vi har skapat oss vår säkerhetsplan som visar vägen fram till vart vi vill komma då har vi en så kallad säkerhetsarkitektur. Så Säkerhetsarkitekturen är den här färdiga verkligheten som vårt företag kan agera inom. Nu ska vi ta gå igenom de här fyra olika stegen lite närmre. Vi börjar med riskanalys. En riskanalys är ett sätt för att få företaget att inse vad är det för resurser som vi egentligen har. Man genomför en riskanalys på det sättet att man, för, man börjar med att göra en stor inventering av hela företaget. Vi gör den här inventeringen för att komma fram till alla olika resurser som finns på företaget. Vi listar till exempel här upp hur många skrivare finns det? Var finns skrivarna? Hur många klientdatorer och var finns de? Hur många serverdatorer och var finns de? Rotrar, switchar, lagringsenheter eh, och sedan på servrar till exempel. Vad finns det för tjänster som körs på de olika servrarna? Vad är det för åtkomst till dessa? Vi gör en fullständig inventering av alla saker som finns, alla tillgängliga resurser som vi har på företaget gör vi en lång, lång lista över. När vi då har gjort den här långa, långa listan, den här långa inventeringen av alla resurser som vi har på vårt företag, då kommer vi fram till nästa steg. Nästa steg är att hitta på två stycken siffror för varje resurs. Om vi till exempel har hittat en, en webbserver någonstans. Då kommer nästa steg att försöka tänka efter hur stor risk föreligger att någon utnyttjar den här resursen till exempel hackar resursen eller tar över resursen eller någonting. Hur stor är risken att någon kommer att göra något otrevligt mot den här servern? Det är den ena frågan vi ska ställa oss. Och Vi bedömer rent subjektivt hur stor är risken att något dumt händer den här resursen. Vi bedömer den risken på en skala mellan 1 och 10. Låt oss säga att vi har en webbserver. Risken att någon utnyttjar den här webbservern uppskattar jag till kanske en sexa. När jag då har uppskattat risken för att det ska hända något dumt med just den här resursen så kommer jag till nästa steg. Jag uppskattar återigen en siffra mellan 1 till 10. Den här gången handlar siffran om vilken konsekvens det blir. Det vill säga om någon skulle utnyttja den här resursen var blir konsekvensen av det? Om till exempel någon attackerar våran webbserver och skriver något fult meddelande på våran första sida Vad får det för konsekvens för företaget eller organisationen då? Ja, jag skulle klassa det som väldigt, väldigt illa om någon skulle ändra på våran första sida därför att det är ju vårat ansikte utåt. I sådana fall så skulle jag nog sätta en nia på det där. På det sättet gör man. Man gör, man gör en inventering. Man går igenom alla resurser man har. Därefter så skriver man upp det i en tabell. I kolumnen bredvid så har man ett värde som heter riskvärde. Det värdet bestämmer man rent subjektivt efter lite överläggningar någonstans mellan 1 och 10. Hur stor är risken att någon utnyttjar den här resursen? Därefter så tar vi och funderar på vad skulle konsekvensen bli om någon verkligen utnyttjar den här resursen. Återigen sätter vi en siffra 1 till 10. Nu har vi en kolumn med resursen, vi har en kolumn med riskvärdet och vi har en kolumn med konsekvensvärdet. Därefter så multiplicerar man riskvärde med konsekvensvärde 9 gånger 6 till exempel och får då en siffra i en slutlig kolumn. Man kan då lätt se i den här slutliga kolumnen om var någonstans vi behöver lägga mest krut så att säga. En hög siffra betyder naturligtvis att det är dels hög risk och dels hög sannolikhet och dels hög konsekvenser för företaget. Så i en sån här riskanalys så får man då reda på vad man har för tillgångar och vilka tillgångar som man bör tänka lite extra på. Andra positiva effekter av att göra en sån här riskanalys är ju naturligtvis att det ökar medvetenheten. Genom att göra en riskanalys, genom att visa för de anställda i organisationen och även utanför organisationen Genom att visa dem att vi gör en riskanalys så sänder vi en signal till hela organisationen att det här med säkerhet det är någonting vi tänker på, det är någonting vi jobbar med och det är någonting som vi har i bakhuvudet hela tiden. Så medvetenheten ökar dels på företaget och dels till närliggande företag. Det är en väldigt positiv aspekt. Andra positiva aspekter är naturligtvis att vi klargör våra tillgångar. Faktum är att före man gör en riskanalys kan det även vara svårt för den mest insatte att veta om verkligen vad är det för resurser som vi har på företaget. Om vi inte har det på papper så är det väldigt svårt att veta om alla nya resurser som har tillkommit de senaste åren. Effekter som till exempel Oj, hade vi en sån webbserver eller Varför i hela världen kör vi en mailserver på den där datorn? Sådana här saker kommer alltid upp nästan i en riskanalys Så tillgångarna, de blir klargjorda på ett lysande sätt genom att göra en riskanalys vi identifierar svagheter och hot. Det är ju nästan precis det man gör i en riskanalys. I och med att vi klargör allt vad tillgångar heter och vi dessutom per tillgång tittar efter lite noggrannare vad är det för tjänster som körs på de här olika. På det sättet så får vi en klar bild över vad är det för saker vi har i vår miljö och vi kanske kan identifiera produkter med undermålig säkerhet och så vidare och så vidare. När riskanalysen är klar då har vi ett mycket, mycket gott beslutsunderlag för hur vi ska bedriva fortsatt säkerhetsarbete på det här företaget. Så den sista positiva aspek aspekten av att göra en riskanalys är naturligtvis att vi får ett beslutsunderlag som gör att vi kan fortsätta vårt arbete. Säkerhetspolicy Vi har nu gjort våran riskanalys. Vi har undersökt vårt företag i alla sömmar och vi vet nu vad det är för resurser vi har. När vi nu vet vilka resurser vi har då kan vi göra våran säkerhetspolicy. Säkerhetspolicyn är ett dokument som beskriver de mål vi har med vårt säkerhetsarbete. Säkerhetspolicyn beskriver vart vi vill komma. Där i säkerhetspolicyn man kan läsa vad huvudmålsättningen för säkerhetsarbetet är på företaget vi arbetar på. I boken SIG Security så kan man lösa följande. En säkerhetspolicy är en formellt framställd uppsättning mål som beskriver övergripande säkerhetskrav på informations och resurshanteringen inom en organisation eller verksamhet. För att bena upp det där lite grann så kan vi komma fram till att säkerhetspolicyn är ett formellt uppställt dokument, det vill säga i en säkerhetspolicy, så finns det formella regler som bestämmer vad det är för någonting vi är ute efter. Det som innefattas är mål, det vill säga vi beskriver vart vi vill komma. Och det vi vill beskriva vart vill vi vart vi vill komma med är information och resurshantering. Det vill säga hur förmedlas information inom företaget och utanför företaget och hur hanterar vi våra resurser till exempel skrivare. De saker vi vill se i en säkerhetspolicy är, i en säkerhetspolicy är först och främst då målsättningen för säkerheten. I säkerhetspolicyn ska det då framgå vad är det för mål vi har med alla de olika säkerhetsknutna resurserna på vårt företag. Vart vill vi komma med det? Ansvarsbiten landar även under säkerhetspolicy. Nu ska säkerhetspolicyn vara ett dokument hugget i sten så att säga. En säkerhetspolicy är inget dokument som vi ändrar i Enda gången vi ändrar i våran säkerhetspolicy är när företaget byter inriktning, tillverkar kanske en ny serie av produkter eller om företaget i grunden förändras radikalt. Då uppdaterar man sin säkerhetspolicy. Bortsett från stora radikala förändringar i företaget så behåller vi våran säkerhetspolicy. Den ska vara skriven på ett sådant sätt att den klarar skifte av personer, avdelningar och så, vidare och så vidare. Ansvarsbiten som ligger i säkerhetspolicyn innehåller till exempel att klientsäkerhetsansvarig är ansvarig för att till exempel antivirusprogram uppdateras och så vidare. Vi använder här titlar på personer som ska genomföra något arbete. En säkerhetspolicy innehåller aldrig namn på personer. En säkerhetspolicy innehåller information om vilka åtaganden som kanske vilka avdelningar har eller en viss titel, en viss personstitel, personen på den här posten har ansvaret för dittan och datan, men aldrig namn på en person. Den tredje punkten vi vill se i en säkerhetspolicy är vilka åtaganden som görs för att nå den här uppsättningen. Det här ska vara en ganska lösskriven punkt den här kommer att detaljeras senare. Nu kommer vi då fram till den delen av arbetet som beskriver hur saker och ting ska genomföras. Säkerhetsplanen heter det dokument som är en arbetsbeskrivning på hur vi tar oss ifrån dagsläge till vårt mål. Säkerhetsplanen beskriver arbetet från resultatet av riskanalysen, det vill säga vår nulägesanalys till hur vi kommer till det som står skrivet i vår säkerhetspolicy. När man skriver en säkerhetspolicy ska man inte försöka att ryckas med i någon hysterisk hype att skapa sig världens säkraste företag om något sätt. En säkerhetspolicy ska innehålla naturligtvis målsättningar som vi kan uppnå. Anledningen till detta är att vi i den här punkten, säkerhetsplanen, har till uppgift att beskriva i detalj hur vi ska gå tillväga för att ta oss till säkerhetspolicyn. Säkerhetsplanen är alltså ett levande dokument. Ett en säkerhetspolicy innehåller namn på personer. I en säkerhetspolicy så står det till exempel hur ska vi genomföra vår företags nuläge till, vår, för, till vårt företags målsättning i säkerhetspolicyn. Säkerhetsplanen är alltså ett dokument som beskriver hur tar vi oss till vår säkerhetspolicy. I säkerhetsplanen så vill vi ha följande delar i Vi vill naturligtvis ha säkerhetspolicyn. Säkerhetsplanen ska innehålla målsättningsdokumentet alltså. Vi vill ha en beskrivning av nuläget, ungefär det vi kom fram till i riskanalysen. Det vill säga att vi vill ha olika input på hur ser dagsläget ut. Det är det som gör att vi kan komma fram till punkten rekommendationer. Det vill säga hur ska vi ta oss från nuläge till säkerhetspolicy. Ansvarighet finns med här också. På samma sätt som att ansvarighet fanns med i säkerhetspolicyn så finns även ansvarighet med i säkerhetsplanen. Skillnaden nu är att i säkerhetsplanen så står det namngivet vilken person som ska göra det här. Vi innehåller även en tidsplan. Tidsplanen berättar när ska det vara färdigt. Ett exempel på en säkerhetsplan kan till exempel vara att Adam Bertilsson är ansvarig för att samtliga servrar har uppdaterade operativsystem varje måndag senast klockan tre. Där har vi ett exempel på Ansvarighet, en namngiven person och vi har en tidsplan på det. Varje måndag klockan tre ska det vara genomfört. Då är deadline för just det här arbetet. Det innehåller dessutom även en underhållsplan. Säkerhetsarbetet är ju ingalunda färdigt på något sätt när vi har gjort de här grejerna. Att förändra vårt företag från det som finns i nulägesanalysen till det som står skrivet i säkerhetspolicyn Det är ju inget som görs över en natt. När vi har genomfört riskanalys, säkerhetsplan och så vidare kommer vi fram till en säkerhetsarkitektur. Säkerhetsarkitekturen är ett dokument som beskriver hur vi bedriver vårt dagliga arbete med säkerhet. Således ska alltså en säkerhetsplan innehålla en underhållsplan med fortlöpande rutinarbete för hur säkerhetsarbetet ska gå till. Detta avslutar den första delen i den här föreläsningen.